Kan man liksom... Är han med? Sjätte plats, Mimmi Nordén, IFK Tumba, 13:13. Och på sjunde plats, Ylva Brené, Täby IF, 15:00. Nästa hit då, hit nummer två, utav två hit, har vi på bana två, Sandra Östby, IFK Tumba, bana tre. Johanna Dyremark, IFK Tumba, 12:27. Andra plats, Sandra Östby, IFK Tumba. Sersander Hammarby och Mimmi Nordén från Tumba. Och från försökshit 2, Johanna Dyremark, Tumba och Sandra Östby, även hon från Tumba. Leonard på 1:36. Snyggt. I klassen Tickol 13 och det är grenen kula. Tickol 13 kula. Släpper ner den jättelångt ner. Åh, det måste man klara.
Filip Strömner som flyger i tvåa. Första försöksheatet, men 60 meter, så har vi följande herrar. Vi har på bana 2 Nils-Göran Nilsson, Turebergs FK. Bana 3, Erik Holmberg, Rånes 4H. Bana 4, Erik Grundberg, Hammarby IF. Bana 5, Urban Evgen. Sista försöket på 1.54. Ja, medan vi inväntar det andra heatet på 60 meter för män, så kallar vi också till en prisutdelning män, och det gäller spjut. Och vi välkomnar fram då Björn Brink från Hanviken, Salvador Navarro Marsenen från Tullinge Tumba och Robert Ekman från Västerås. På andra plats med 1.50 från Volvo AF, Filip Stömne. Och segrare på nytt personbästa och på nytt TV Open-rekord, 1.52 från IFK Stocksund, Leonard Kimby. Jens Linnea. Bana 2, Lukas Björninger, Turebergs FK. Bana 3, Georg Mänken, Ulrike Jager. Bana 4, Marcus Fiversman, Turebergs FK. Bana 5, Sebastian Ekstedt, Åkersberga SK. Bana 6, Ekstedt sprang nyss. Stömne, Valbo Haja. 8 meter. Bana 7, Johan Björk, IFK Stocksund. Och på bana 8, Albin Andersson, IFK Lidingö. Sebastian Ekfeldt och